Jag packade alla grejer jag ägde i stort sett i en skåpbil och körde till Italien då. Och mamma stod på trappan och grät, men jag kände liksom, yes, det här är det jag vill när jag kommit hit. Jag är Filip Engström, 22 år, kommer från Sankt Olof som ligger på Österlen. Jag vill bli bäst. Jag vill bli världsmästare. Jag tror inte att mammas nervositet har blivit bättre med åren, utan snarare sämre, tror jag. Det påverkas väl lite av att jag kör en större motorcykel, det går snabbare och hela tiden är det större risk. Den allvarligaste skadan hade väl 2012 när jag bröt 3 kotor i ryggen. Men annars har jag klarat mig hyfsat bra med lite nyckelben och så här. Jag försöker alltid ta något positivt med det negativa och komma tillbaka bättre än vad jag har varit innan. Lite rädsla känner man varenda gång när man tävlar och står bakom startgrinden. När grinden faller så är racet igång och bara köra på. Och precis som att jag måste tanka min motorcykel så är det lika viktigt att tanka kroppen. Jag försöker se min kost som ett bränsle. Och för att kunna åka med i all träning och tävling så är det viktigt att man äter och dricker rätt. Under åren har jag lärt mig att den mentala biten är lika viktig som den fysiska biten. Och det är någonting som jag har försökt jobba jättemycket på. Jag har lärt mig många bra knep, men jag vågar inte avslöja för mycket. För mig är det väldigt viktigt att ha någonting att brinna för varje dag när man vaknar upp. Att man känner att man får göra det man vill. För många ungdomar så finns det ju många krav här i livet. Och då tror jag att det är viktigt att man hittar någon sport eller något man har roligt här i livet. Och att man inte glömmer bort det och tar allt för seriöst. Vad brinner du för? Gör din grej.